Multifianton Creation. Hej och välkomna till Mystikhörnan med mig, Morgan Månstråle. I dagens avsnitt ska vi prata om den största av alla konspirationer i modern tid. Nu kanske ni tänker, men Morgan, min stora ledare, vi har redan pratat om både reptilier och utomjordingar. Vad mer finns det att prata om? Jo, mina vänner, det finns en konspiration som är mycket mer mystisk än alla andra tillsammans. Den fejkade månlandningen. 600 miljoner människor såg på när de två amerikanerna Neil Armstrong och Buzz Aldrin landade på månen den 20 juli 1969. Deras första startande steg på den grå dammbollen livesändes över hela världen. Eller gjorde de? Sanningen är att de aldrig landade på månen. Hela månlandningen skedde i en filmstudio mitt ute i öknen i Arizona. Sedan tog de bara filmmaterialet och spelade upp det i slow motion och visade det för världen. Men då kanske ni undrar, om de nu inte landar på månen, varför skickar de då upp en raket? Jo, raketen var bara till för att distrahera idioter som ni från att se vad som verkligen hände. Efter att den skjutits upp så visade de filmen de hade gjort i öknen. Och medan alla tittar på den så kraschar raketen rakt ner igen. För som ni alla vet är det helt omöjligt för oss människor att skjuta upp någonting i rymden. Vi är helt enkelt för primitiva för det. Eller vissa av oss i alla fall. Helt omöjligt, undrar då kanske någon. Ja, så omöjligt att det inte går alls. För att demonstrera exakt hur omöjligt så anordnar vi ett litet experiment. Det här är en skalenlig modell av raketen som sköts upp mot månen 1969. Vi ska nu försöka skjuta den mot månen och se vad som händer. Ja, raketen består ju då av en påskmustflaska som vi har modifierat med ett litet hål här uppe. Och det krävs ju en speciell sorts luft för att få den till att flyga, nämligen tryckluft. Så nu ska vi testa. Det där gick ju inte så bra, men det är bara bevis för att den riktiga uppskjutningen aldrig hade kunnat funka. För NASA använder ju samma teknik som vi, fast med lite större pumpar. Ja, där har ni det, gott folk. Det är uppenbart att månlandningen var fejkad, eftersom mänskligheten inte kan klara av att skjuta ut raketer i rymden. Över till dig, Morgan. Tack för det, Morgan. Men mysteriet slutar dock inte där. Var det allt? Kallar du ett leksaksexperiment för bevis? Ja, vår budget var ju kanske lite i underkant, men det gav ju resultat. Vi fick fram exakt de bevis vi ville ha. Men det är inte så vetenskap fungerar. Du är din vetenskap. Du är så gammalmodig, Leffe. Vetenskapen har hållit på i hundratals år och aldrig lyckats bevisa något intressant som att aliens existerar. Så därför måste vi ta på nya metoder för att ta reda på sånt. Som jag sa så slutar inte mysteriet där. Faktum är att en annan raket sköts upp samtidigt som fake-månlandaren. Men denna raket åkte inte mot månen, utan den åkte mot solen. Men du sa ju precis att vi inte kunde skjuta upp raketer i rymden överhuvudtaget. Sluta leva i det förflutna, Leffe. Den andra raketen var en obemannad spionsatellit som jänkarna skickade upp för att kolla så Sovjet inte gjorde något fuffens med solen. Men när de kom fram till solen upptäckte de något förfärligt. Solen var ingen sol, utan en enorm hemlig sovjetisk rymdbas som bara såg ut som en sol från utsidan. Jänkarna ställdes inför två svåra frågor. Hur hade ryssarna hunnit före dem till solen? Och var hade de här rymdkommunisterna gjort av den riktiga solen? Och hur kunde det finnas liv på jorden om solen egentligen inte fanns? Håll käften, Leffe. För att få svar på dessa frågor skickade ut min trogna reporter i fältet, Kenneth Höjvel, för att ta reda på sanningen. Över till dig, Kenneth. Vi befinner oss idag i Norra Fjockemåla, på väg till ett möte med en mycket speciell och mystisk person. En man som säger sig ha jobbat på NASA när de skickade upp en raket till solen 1969. Mannen, som kallade sig själv Victor, hade ringt upp oss tidigare samma dag och bjudit oss till hans hem. Okej, 50 meter efter kyrkan så ska man in i en skog och över ett staket och in i en trädgård. Ja, precis. Du hittar det.
Ja, men då sticker vi direkt. Vilka vi? Ja, så jag tar med min kameraman Leffe och så vi måste ju filma det hela. Filma? Det hade jag inte ens tänkt på, men ja. Jo, det är då bra. Ja då. Ja. Ja, det är det. Så, vad kommer du på dig? En rutig skjorta, några brallor, va? När vi kom fram till hans stuga verkade Viktor verkligen mystisk. Han vägrade ta av sig solglasögonen och bad om att få vara anonym. Nu visste vi att det var the real deal. Han gick med på att intervjuas på villkoret att Leffe stannade utanför och vi fick vara ensamma med kameran. Och ni måste förvränga min röst sen, så att man inte hör att det är jag, va? För annars jag kan inte vara med. Okej, så inga frågor om dig personligen, inga frågor som kan identifiera vem du är eller var du befinner dig, och vi måste förvränga din röst. Precis. Bra, då börjar vi. Innan vi börjar vill jag bara passa på att säga att jag tänker inte begå självmord under den här intervjus gång. Okej. Så ifall jag dör nu så är det NASAs osynliga drönare som mördar mig. Så NASA är ute efter dig. Det måste ju betyda att du ligger inne med någon värdefull information. Okej, så Viktor. Jobbade du hos NASA när de skickade upp en raket till solen? Ja. Och när du jobbade, fick du då veta något särskilt om projektet? Jag vet inte, något hemligt kanske? Jag fick höra att solen var Ja? Att solen var en hemlig sovjetisk rymdbas och att månlandning... Ja, men... Det här går ju inte! Vadå, säger jag något som var emot reglerna, eller? Nej, men du kan väl inte på fullaste allvar mena att jag ska säga att solen inte finns och att månlandningen var fake. Okej, Viktor, du berättade för mig off camera här, va? Att solen var en hemlig sovjetisk rymdbas och att månlandningen var fake. Ja, det gjorde jag. Har du något mer att tillägga till detta häpnadsväckande avslöjande du precis gjorde här off camera ju? Jag har en sak till jag kan säga till mig och så kan ta off camera. Jag har inga kalsonger på mig. Gick det bra eller? Det gick åt helvete skulle man kunna säga. Han tog av sig sina byser innan jag hann ut och det var en rätt hemsk syn. Men ska vi ge upp då? Alltså vi har hållit på att filma i flera veckor så vi kan säkert klippa upp det till någonting vettigt. Ja, det får väl duga. Vi har nog material som vi kan klippa ihop till någonting. Och han kan ju faktiskt ha jobbat på NASA innan han flyttade ner sin mammas källare eller vad det här är för ställe. Det är väl rätt osannolikt. Ja, men det är ju inte helt omöjligt. Ja, som ni såg lyckas vi inte få ur honom några nya bevis. Men det gör ingenting, för det gör bara det här mysteriet ännu mer mystiskt. Inte ens de som jobbade med den fejkade månlandningen vet om att det var en konspiration. Över till dig, Morgan. Tack för det, Kenneth. Vi kanske aldrig kommer få veta vad rymdkommunisterna gjorde av den riktiga solen. Men en sak är säker. Det kommer för alltid vara ett mysterium. Det var allt för idag. Nästa gång ska vi med ett nytt segment i programmet som heter Morgans frågeludde. Så om ni har några frågor och funderingar kring mystiska saker och ting så kan ni gå in på vår ansiktsbok och ställa dem där. Eller så kan ni ställa dem som kommentarer här på YouTube så kanske jag svarar på dem. Det var allt för idag. Tack. Hej. Lungan. Hur stor var den egentligen? Enorm.